Varmt välkommen till Fantastisk Hälsa. Mitt namn är Johan Erkle, jag är kock och matentreprenör. Och mitt namn är Cecilia Fjust, jag är specialistläkare i Sverige samt i Integrative och Functional Medicine i USA. Och jag heter Nils Perskåra, jag är performance coach, kostnadsvägledare och idrottsutövare. Och med den här podcasten ska vi hjälpa och inspirera dig på vägen mot en fantastisk hälsa. Yes, nu är vi tillbaka igen. Och idag ska vi faktiskt prata om hur man ska göra för att leva ett långt och friskt liv. Så välkommen Cecilia. Tack Johan, kul att vara tillbaka. Yes, du har ju ganska mycket erfarenhet av just det här ämnet. Så jag tänker, om man nu som lyssnare är lite nyfiken på engelska kallas väl det här longevity. Och, stämmer. Och om man nu är lite nyfiken på det, man har lust, de flesta kanske har lust att leva ett långt och friskt liv. Var börjar man då? Som med så mycket annat så tycker jag att det man ska starta med, det är faktiskt att börja titta lite på sina kostvanor. Där ska man starta. Så man först gör en riktig plan och tittar, okej, hur ser det ut? Hur ser en vecka ut för mig? Vad äter jag? Vad stoppar jag i mig? Allting som går in i munnen, skriv upp det. Och gör det faktiskt under en veckas tid. Och när den veckan har gått så tar man en hel dag eller en dag när man är ledig och sen sätter man sig ner och tittar på detta. Och sen så tar man då hjälp av kanske någon böcker där man pratar om vad är bra kost. Vilken kost är näringstät. Och har man aldrig gjort någon form av justering av sin kost eller funderat på vad man äter, så tycker jag att det är bra att starta med det man kallar för antiinflammatorisk kost. Därför att fördelen med den kosten är att den är näringstät utan att du egentligen behöver tänka på. Och det är lätt för dig att komma in i att äta annorlunda och utan att ha så mycket förkunskaper. Utan att man kan starta där. Mm. Många säger att, som jag lyssnar på lite olika podcaster och läser olika böcker och så vidare, många pratar om att äta planter. Alltså att vad man vill åta, är det liksom fiberna, eller vi pratade mycket om det innan, att det är olika färger, olika mikronäringsämnen och så vidare. Men varför säger de speciellt planter många? Ja. Tittar man på näringsämnena i plantorna så innehåller de lite specifika molekyler som man har upptäckt att de här har särskild betydelse för om man vill leva ett långt och friskt liv. Och vissa fytonutrienter, alltså de här specifika näringsämnena för plantorna som ofta finns i färgerna, har väldigt specifika effekter i kroppen och påverkar vissa typer av gener som jag ska komma tillbaka till. Så att färgerna är det vi är ute efter i plantorna och näringstätheten i plantorna. Nummer två är fiberna. För till och med fiberna har positiva effekter på vissa typer av funktioner i cellerna. Och ska vi då titta på vad gör då de här ämnena och varför ger de oss ett friskare och längre liv? Det är helt enkelt därför att de här näringsämnena, de går in och styr specifika processer i cellen som är viktiga för att cellen ska kunna reparera sig och skapa nya friska celler. Och det vi är mest rädda om, det är vårt DNA, det är våra strukturer, proteinstrukturer och en liten organism inne i cellerna som sköter vår energiproduktion som heter mitokondrierna. Ja. Och där har man kunnat koppla en viss typ av liten molekyl till att aktiveras av just de här fytonutrienterna och färgämnena och faktiskt också fiberna i kosten. Och det är en liten gen som man säkert har talat om många gånger som heter, på engelska heter de sirtuin genes. Så SIRT-gener, om man ska översätta det till svenska. Och de styr reparationsmekanismerna i cellerna. Okej. Men vad med, de brukar också prata om stamcellerna, hör jag också ofta i den sammanhanget där med reparera och så vidare. Mm. Stamcellerna är ju helt enkelt en reservpool som vi har.
Så att när kroppen känner av att det blir för mycket felaktiga celler och behöver byta ut vissa celler, för de är för skadade helt enkelt, och de ska liksom brytas ner och så ska de puttas undan. Då kan man då rekrytera de här omogna cellerna. Så att de istället då ersätter lite, alltså defekta sjuka celler. Och ersätter dem med friska celler. Och stamcellerna, det är de vi vill behålla och ha så stor pool av som möjligt för att just kunna leva ett längre och friskare liv. Så att kan man rekrytera de här stamcellerna och ersätta mindre fungerande vävnad eller skadad vävnad, ju bättre vi är på att rekrytera dem och likadant underhålla så att vi har tillräcklig produktion av stamceller, ju friskare och ju längre liv lever vi. Ja, för det är vissa saker man kan äta och så vidare, eller i alla fall menar vissa att som hjälper tillväxten av dessa stamceller. Vi har varit inne på det lite i tidigare podcastavsnitt. Precis, och det är just de här mikronäringsämnena. Det man kan tänka på där, det är speciellt så är det ju de här olika typerna av färgämnena som jag pratade om innan i grönsaker och frukt. Sen har vi fiberämnena som rekryterar dem. Och sen har vi olika typer av antiinflammatoriska molekyler som rekryterar dem. Och sen har vi också en sån sak som att till exempel köra med lite grann fasta. Och det spelar egentligen inte så stor roll om man kör intermittent fasta, så att man fastar vissa timmar på dygnet, eller om man kör lite längre fasteperioder. Vissa tycker till exempel om att köra 2-3 dagar i veckan när man håller nere kaloriintaget ganska så lågt. För att det gör också att de här stamcellerna kommer igång och produceras och börjar putta ut sina celler. Okay. Och du får en omsättning av de mindre fungerande cellerna. Så det är ett sätt att rekrytera dem. Sen vill du också hålla de här stamcellerna friska. Så du vill ju att de ska fungera på ett så bra sätt som möjligt. Och måste du också tillse att det finns de här näringsämnena som håller igång någonting som heter metyleringskedjan. Och där har du B-vitaminerna. Och du har D-vitaminet från solljuset som är viktiga. Och du har också mineraler som du hittar i väldigt många typer av fröer, nötter och även i växtbaserad mat. Ja, det är också någonting jag, när jag gjort lite research just på, jag såg också att det kom upp ganska ofta legymer, alltså så bönor och linser, även om de nu kanske inflammatoriska delvis som vi har pratat om, men man kan behandla dem som de är mindre inflammatoriska. Men de kom också upp att de hade bra fiberstrukturer och så vidare. Vad tänker du specifikt om dem? Precis, det är just dels så innehåller de faktiskt en viss typ av ämne som kan trigga igång stamcellerna. Okej. Okay. Gör de, och sen har de precis som du säger ett fiberinnehåll som också påverkar bland annat de här CR2-in genes. Så att de har inte bara en effekt, utan de har flera olika typer av effekter. Det enda man måste vara försiktig med dem, det är just det här att man ser till att man har en mag-tarmkanal som faktiskt klarar av att hantera den typen av födoämne. För är man inte van att äta den typen av mat så är kroppen oförberedd. Och har man ätit mycket sådana här halvprocessad mat, så har man ett lite sämre matsmältningssystem. Man kan ha olika typer av problem med själva ytan i tarmen som kan vara skadad på lite olika sätt. Och då blir det ofta väldigt svårt att hantera de här ämnena, för de ska brytas ner. Och är man då inte van vid det, så har man oftast inte de här tillräckligt med enzymeffekterna i kroppen. Så att de får man ofta fasa in, eller som du berättade Johan, att just det här att man preparerar dem så att man tar bort de här ämnena som eventuellt kan trigga en känslig individ. Och det gör man genom olika tillagningsprocesser. Ja. Och där har vi ju, som jag pratat om tidigare, blötläggning, tryckkokning, som gör dem mer tillgängliga för oss. Är man helt novis så kanske det inte är precis med just dem man ska börja med, eller så väljer man de här lite lätta, så man väljer kanske till exempel linser och kikärtor, mungbönor, och så tryckkokar man dem. För då kommer du åt de här specifika näringsämnena som är bra just för det här med att skydda och reparera cellerna och se till att trigga systemet till att hålla sig friskt och kunna anpassa sig. Ja, spännande. All right, så det är kosten som är nummer ett då. Kosten är alltid där du ska starta. Så när vi kommer att prata om här, så är kosten grunden till allting. Ja. Och det är helt enkelt därför att vi som
varelser och våra system är byggda för att hantera det vi stoppar i oss helt enkelt. Det ska bygga vår kropp. Mm. Så att du kan inte bygga en kropp på dålig input. Nej. Lika lite som du kan köra en maskin på fel saker. Det är samma med oss. Så att ju bättre input, ju bättre saker du stoppar in i den, ju bättre svar får du ut i andra änden. Mm. Och sen är det tyvärr så också att vissa människor behöver vara mer noggranna än andra. Därför man har lite olika förutsättningar, man har lite olika typer av genetik med sig. Och man har kanske också varit sjuk i unga år eller blivit sjuk på äldre dag. Och det gör att systemen inte fungerar lika optimalt och då är det ännu viktigare för vissa individer att faktiskt ta hand om sig och se till att styra kosten. Ja. Jag tänker bara på det med stamceller för att avsluta den. Så hörde jag eller läste någonstans att de har liksom gjort den där testen att de kan liksom spara stamceller från små barn. Så att, och liksom, att du har dem tillgängligt sen i livet om du blir sjuk och sånt. Känner du till det där? Är det vanligt eller är det något som man håller på och testar? Just hur vanligt det är att spara barns stamceller kan jag inte svara på. Men man använder ju stamceller i olika typer av behandlingar. Till exempel alltså inom idrotten är det ganska vanligt när du har olika typer av skador i leder och annat så kan du ju ersätta skadad vävnad med stamceller. Stamceller är helt enkelt omogna celler. Så att de kan mogna ut i den miljön de transplanteras till och då ersätta och börja bygga upp frisk vävnad. Ja, så då injicerar man stamceller i kroppen? Det är väl en som länge var i början. Ja. Ursäkta, vad sa du? Man injicerar nya stamceller i den delen som är av behov då? Precis, exakt. Ja. Och du kan också ha stamceller alltså som du faktiskt för in alltså intravenöst. Okay. Kan man också ha hjälp av. Mm. Intressant. Yes. Men om, det kommer hända mycket inom det. Ja, det blir spännande. Det kommer hända mycket, mycket mer specifikt. Mm. Men okej, okay, så om man börjar med kosten. Jo, vi kan prata kanske lite mer om det också. Du nämnde lite kort om fasta. Det är någonting som de som jag följer som är ganska stora på det här området. Nästan alla snackar om den här fastningen. Så att det verkar vara någonting som... Du sa ju sig ganska mycket om det inledningsvis där, men är det någonting mer specifikt? Är det någonting alla borde hålla på med då, eller vad tänker du där? Eftersom vi i västvärlden lever ju i överflöd. Och vi tenderar att använda maten som alltså både tröst och att njuta av och att vi kanske lutar lite mer åt att man hamnar in i det här frosseritillståndet, att man äter för mycket. Ja. Och när du äter för mycket så belastar du kroppens system som måste bryta ner och det är större risk att du får i dig saker som kroppen måste hantera på olika sätt och det ökar också risken för att du får en ökning av olika typer av inflammatoriska ämnen som kroppen måste hantera. Så att där i fyller fastan en väldigt bra och effektiv effekt att hålla nere de här olika triggerfaktorerna som skadar kroppen i form av olika typer av inflammatoriska processer. Så att det jag tycker folk ska fundera på det är att ofta behöver vi inte äta lika mycket som vi har fått för oss att vi vill och att vi önskar. Utan att man faktiskt tittar lite på hur mycket får jag i mig på en vecka och vad är mitt behov. Och att då också titta lite på vad har jag för aktivitet, hur rör jag mig, vad har jag för fysisk aktivitet, vad har jag för jobb, vad kräver min kropp? Och utifrån det sen anpassa faktiskt hur mycket du äter och ovanpå det sen lägga in lite fasteperioder och det har helt enkelt att göra med att vi har anpassat över väldigt lång tid att gå perioder utan särskilt mycket tillgång på mat. Så det är våra gener anpassade för och då triggar man igång olika typer av överlevnadssituationer i kroppen och bland annat stamcellerna aktiveras i de situationerna. Så att tittar man på det så är vi faktiskt primade att i perioder gå utan mat. Ja. Och då kan vi efterlikna det. Och framförallt nu när vi lever som sagt i det här överflödet och vi ofta stoppar i oss för mycket och fel. Ja, bra tips. All right. Så vad är steg två då om kosten är nummer ett? Åldern. Nummer två skulle jag faktiskt vilja nämna stress och sömn. Ja. Och det är helt enkelt därför att vi vet att
stressfaktorerna och det som händer i kroppen vid stress i form av förändringar i metabolism, förändringar i hormoninsöndring är väldigt, väldigt skadligt för olika typer av kemiska processer i kroppen. Och det kräver enorm reparation och motregleringsmekanismer i kroppen. Mm. Och det har man också kunnat se i studier att har man ett väldigt stressat liv så har man också betydligt mycket kortare telomerer. Och telomererna, det är de här ändarna på kromosomen som skyddar cellerna från att falla sönder. Ju kortare telomerer, ju kortare livslängd. Precis, och de har man ganska mycket om i dessa sammanhang. Ja, precis. Ja. Vi pratar lite mer om telomerer om en liten stund. Ja, perfekt. Men just stressen här är väldigt, väldigt negativ på många olika sätt. Och det man kanske inte tänker på med stressen, det är att du får ett väldigt ofördelaktigt läge, sockerläge. Du får en insulinresistens på cellnivå och insulin är en tillväxtämne. Och det innebär helt enkelt att du kan dra på väldigt mycket olika typer av inflammation och immunförsvaret aktiveras när du stressar beroende faktiskt på att du får en insulinresistens. Så att hantera stress. Och det är som vi pratade om innan när vi pratade om mental träning och lite andra sådana saker att tänka på. Alltså hur ser min dag ut? Var kan jag lägga in de här små mikropauserna? Mikropauserna är mycket, mycket viktigare än att du sätter upp en omöjlig strategi av att du ska börja med meditera 20 minuter två gånger om dagen. Börja med det lilla, enkla. Promenera innan du kommer hem om du har möjlighet. Hoppa av bussen lite tidigare och gå den sista stunden och bara andas. När du sitter på jobb, ta mikropauser, stäng ögonen. Om du sitter framför en dator, stäng ögonen, ta ett par djupa andetag under 2 minuter och fortsätt sedan jobba. Eller gå ifrån en stund till ett ställe där du kan vara lite för dig själv och andas. Gör det ett par gånger om dagen. Därför att man har sett att nivån på stresshormonerna sjunker fantastiskt snabbt och mycket. Bara med de här små hjälpmedlen. Ja. Och ett annat viktigt sätt att hantera stressen, det är träning. Jag ska komma in på träning sen också när det gäller det här med långt liv. Mm. Men mikropauser, hantera stressen. Och sen nummer 3 då, sömn. Ja. Under sömn så reparerar kroppen sitt system. Den ställer om hormoner, den hanterar inflammationsmolekyler. Den rensar bort. Och får du då inte sömnen i de här viktiga stadierna, alltså både djupsömn och drömsömnen, och den här lätta sömnen i förhållande till varandra och en viss mängd, så kommer det att påverka din livslängd. Och den kommer att påverka telomererna. Ja. Och eftersom längden på telomererna är det som avgör hur långt och friskt liv du får, så har du en jättestor vinst av att se till att justera sömnen. Men kan man hjälpa, vi pratar lite om det också, sömnen, för det tycker jag också man läser en hel del om, liksom om meditation och sådana metoder just i förbindelse med åldrande. Då. Så vi har ju haft egna avsnitt om det, men om man nu har sovit dåligt så kanske man kan i alla fall ge lite, som du sa, de olika små mikropauserna eller något sånt för att hjälpa den förlorade sömnen. Då. Kan det funka? Precis. Absolut kan du göra det. Och likadant är, var inte rädd för att ta hjälp av vissa typer av tillskott i de lägena. Ja. Därför att de kan, när du är inne i en period där du har svårt att styra, för det är inte alltid man kan styra stressen och det är inte alltid man kan styra oron, ta då hjälp istället för att låta stressen ta överhand. Och en sån enkel sak som att använda magnesium när man går och lägger sig är en fantastisk hjälp. Vad magnesium gör, förutom att det har positiva effekter på muskelavslappning, det är att det hjälper till att bilda GABA, som är vår lugnande signalsubstans. Och då gör att vi lättare kommer ner och vi kommer ner i ett ostressat läge och vi slår på det vi kallar för parasympatikus. Alltså det lugna systemet i kroppen. Så ta hjälp av sådana saker. Men är det då innan man... Är det innan man lägger sig, det som du säger? Ska man ta det rätt för man går och lägger sig? Och är det i pillerform? Man tar ungefär 20 minuter innan man går och lägger sig, så tar man ungefär 250 milligram. Och då ska man gärna ta ett magnesium så kroppen har lätt för att ta upp. Och de formerna som är lättast, de är salter av glycinat, malat, succinat och taurat. Ja. Där har du de 4 bästa formerna. Vad med sådana oljor då?
Alltså, man kan också köpa på olika butiker såna magnesiumoljor så att du tar det på huden istället för att svälja det. Kan man också göra. Det funkar. Det går bra det också. Det funkar det också. Det är lite större effekt på om magen tål att ta magnesium genom munnen. Alltså svälja tabletter. Okej. Okay. Men det är inte alla som tål det, och då kan man använda oljorna. Eller så kan man ta, innan man går och lägger sig, så kan man ta ett bad med Epsonsalt. Ja, precis. Bra tips. Det har jag testat några gånger faktiskt. All right. Okej, okay, så vad är... Nu var väl sömnad steg 3. Vad går vi vidare sen då? Då kommer vi till rörelse. Mm. Och jag kallar det rörelse därför att folk tror att man måste ut och stormträna för att få goda effekter på långt liv och friskhet. Jag kan säga att någon av de som har absolut sämst längd på telomerer, det är faktiskt långdistanslöpare. Okej. Okay. Av vilken anledning då? Det finns alltså en max för när kroppen upplever det som en stressfaktor och där du faktiskt påskyndar åldrandet. Och när du har en optimal effekt. Okay. Så att träning, där ska man mer tänka sig rörelse, cirkulation, syresättning och muskelaktivitet. Ja. Och då är det faktiskt mycket, mycket bättre med tempoväxlande, lite promenader med snabbare tempo i olika typer av terräng. Vill du springa? Får du gärna göra det, men håll då ett 80% tempo och spring inte för långt och spring inte för ofta så att kroppen inte hinner återhämta sig, därför att det sliter mer på systemet, därför att det blir en stressreaktion i kroppen som den måste balansera. All form av muskelbelastning har man kunnat se påverkar de här sirtuin genes, alltså de här som håller cellerna friska väldigt, väldigt mycket. Så att någon form av belastningsträning, och det kan vara allt ifrån att göra det man kan göra, så att säga, ställa sig och resa sig upp ifrån en stol, gå upp och ner för trapporna, men det bästa är naturligtvis om man har lite belastning och kanske är, om man gör det på hemmaträning eller om man går iväg och har någon gym där man faktiskt lägger lite belastning på musklerna i form av till exempel viktträning i någon form. Ja, för jag har hört lite just om det du säger. Du säger det med viktträning, att många av dem som jag följer och sånt förespråkar för ganska tunga vikter och menar på att det ska vara väldigt bra. Ja. Precis, och det har att göra med det man har kunnat se i de här studierna på de här sirtuin genes. De kräver lite för att de ska gå igång, och det har att göra, det är kopplat till mitokondrierna. Och mitokondrierna är de här energiproducerande små cellerna, eller små fabrikerna inne i cellerna. Och ska de aktiveras fullt ut, så kräver det att du belastar rätt så ordentligt. Så att det är bättre att göra kortare sessioner med tyngre motstånd ett par gånger i veckan än att ta det på medelhastighet och köra fler repetitioner oftare. Ja. Mm. Och du har också, det som är ganska kul att se, det är också att du har ju mest mitokondrier i vissa typer av vävnader, och muskelvävnaden är en av dem. Så att tränar du då upp, så ju mer du tränar, ju fler mitokondrier får du nämligen. Ja, precis. Och ju fler mitokondrier det är, ju mer kan de hjälpa till i olika typer av metabola processer. Ja, bra tips. Right. Okej, okay, så då är det rörelse som har varit inom för nu. Vad är det sista då? Eller är det någon, är vi på sista nu? Är det något tillskott man ska ta, eller är det något annat man ska tänka på? Det här är i alla fall absolut de viktigaste områdena. Ja. Sen tycker jag att man ska lära sig lite om tillskotten. Därför att vi kan se, alltså vi lever i en miljö som vi inte alltid kan påverka. Vi har stress runt omkring oss. Vi har kanske deadlines på jobb som vi måste uppnå. Och då ska man veta att i de lägena så kan du också skydda kroppen genom att till exempel använda tillskott. Och jag kan säga att där använder jag ju gärna det man kallar för adaptogener. Alltså olika typer av örter som skyddar framförallt stressresponsen i kroppen. Alltså backar upp binjurarnas funktion. Ja. Och där har man ju sådana preparat som rhodiola, man har ashwagandha. Man har cordyceps som är en svamp som är väldigt fantastiskt bra. Du har B-vitaminerna som är jätte, jätteviktiga. Du har D-vitamin, du har mineraler, framförallt zink.
Och sen har du för, vad ska jag säga, mental balans. Där kan man absolut använda både rhodiola och en substans som heter L-theanin. Okay. Som är fantastiskt bra på att kapa och hjälpa kroppen att bilda GABA. Ja. Så att de kan man definitivt ta hjälp av när man är inne. Det är ingenting du behöver äta jämnt och ständigt, men när du är inne i sådana perioder är de jättebra. Ska man sen tänka på att skydda cellerna och de här som vi pratar om, sirtuin genes, så kan jag säga att då är det framförallt två substanser som jag själv använder dagligen. Och den ena är resveratrol och den andra är något som heter nikotinamidribosid. Okej. Okay. Är det två olika tillskott? Och nikotinamidribosid är ett ämne som bildar en liten molekyl som heter NAD. Och NAD är det som mitokondrierna behöver och som påverkar de här sirtuin genes i cellerna. Och det har man kunnat se att bara genom att ta de två tillskotten utan att göra någonting annat egentligen, så hjälper du kroppen, så att oavsett om du tränar eller äter bra så kommer de att hjälpa dig. Så befinner du dig i ett läge där du faktiskt inte orkar göra så mycket, så att lägga till de två hjälper dig. Ja, bra en tips. Hel del på vägen. Mm. Men du pratade lite, du kanske skulle gå in på det nu, men du snackade om de telomererna. Va? Att man kan jobba med de längderna där. Precis. Ja. Så inte du att du hade gjort någonting med... Gjort själv, några grejer själv? Absolut. När det kommer till telomererna så är det som sagt, det viktigaste för telomererna, hur man än ser på det, så är det näringstäthet. Så att du måste ha en kost som innehåller mycket näringsämne. Och då har man kunnat säga att jämför man träning och näring, så är näringen viktigare för telomerlängden än vad träningen är. Lägger man sen ihop de här två så får man naturligtvis en synergieffekt och hjälper båda två. Men ska man välja någonting av det så är det, kommer vi tillbaka till näringen. Så att där ska du se till att ha färgrik mat dagligen, daglig basis. Viktigt. Det gör jag själv. Nummer två, att se till att inte bli undervätskad. Alltså att slarva med att dricka mycket vatten. Varför det? Vatten är en fantastisk transportmolekyl. Vatten både hjälper dig att göra dig av med ämnen som du inte vill ha, och sen så hjälper den dig att föra dit ämnen som du vill ha. Så det är jätteviktigt att man inte missar att se till att dricka mycket vatten. Nummer två är att jag använder själv på daglig basis vissa typer av tillskott som då påverkar telomererna. Och då kommer vi tillbaka till de här sirtuin genes. För de här ämnena då, till exempel resveratrol, som är en väldigt stark antioxidant, och då den här nikotinamid ribosiden. Båda de två har en fantastisk effekt också på telomerlängden. Och sen har du en annan liten specialare som man kanske inte ska ta till förrän man har gjort allt det här andra först. Men där finns ett specialämne som direkt kan lägga längd på telomererna. Som jag själv har och som jag själv använder. Och det heter TA65. Okej. Okay. Och det är helt enkelt en telomerasaktiverare. Så att det lägger på längd på telomererna. Men det gör man sist. Det är inte det som är det viktigaste. Utan det viktigaste är det här vi har pratat om. Sen kan man lägga detta ovanpå. Ja. När man har gjort allt det här andra först. Yes, för du hade mätt dina längder där, till och med längder, och sett att de har ökat. Ja, precis. Ja, så det funkar i alla fall då? Det funkar, det ja. Gör det. Och det är ganska kul innan man går in och gör såna här grejer. Det är ganska kul att se var man startar någonstans. Så att vi ska försöka göra det här mer tillgängligt så att fler kan faktiskt mäta sina telomerer och sen följa upp det efter 9 eller 12 månader. När man gör olika typer av förändringar för att se vad som händer med kroppen. För ibland kan det liksom vara en motivator också att man faktiskt ser att ja, men det har betydelse det jag gör. Jag kan faktiskt påverka det här på olika sätt. Hur mäter man dem då? Det är ett blodprov som man tar. Är det. Så att det är inte så svårt. Egentligen är det inte. Det finns företaget som är bäst på detta och som har utvecklat den här tekniken. Det finns faktiskt i Spanien. Okay. Gör det. Så att de får se de här testerna över hela världen.
All right, så du beställer därifrån och så skickar till deras labb? Precis, exakt. Ja. Så jag får testarna därifrån och sen skickar jag ner för analyserna där. Ja, spännande. Ja. All right. Okej, okay, så har du varit igenom det mesta nu eller är det någonting vi har, du känner att vi inte har sett på? Ja, vi ska prata, vi kanske ska prata lite också om socialt sammanhang. Ja, det är fint. Känslan att tillhöra, att ha roligt, att ha en uppgift, att ha ett sammanhang är jätteviktigt för människan som art. Vi är ett flockdjur och att försöka skapa ett nätverk, det behöver inte vara att man har ett jättestort nätverk, men att man har ett stöd och människor runt sig som finns där för en. Både att dela glädje och de svåra stunderna. Därför att det har man också kunnat se att den här känslan av trygghet och glädje, att kunna dela det, då utsöndras kemikalier i kroppen som har en direkt inverkan på telomerlängden. Okej, spännande. Och det är faktiskt en trevlig del av det hela. Och det ska man absolut inte förglömma. Nej, ja, för det ser man väl ofta när man pratar, nu har vi pratat mycket om det, men när man pratar om de här blue zones, de platserna i världen där folk lever längst, så brukar det vara en sån checklist med typ det du pratar om nu då, kosten, återhämtningen, allt det egentligen vi pratar om med helhetlig hälsa. Men så kommer det också in på just den gemenskapen, att det brukar vara starka communities där. Och att de kanske har någon mening då, med livet. Det är som man, ja, ikigai, som man kallar det i japanska, eller det finns andra ord för också, precis, olika kulturer. Så att, ja, det är väldigt intressant det. Och att de, jag visste inte att de just hade gjort forskning som kunde mäta det med tanke på telomerer. Men det var intressant. Väldigt bra. Ja, men då tänker jag... tips, och framförallt i dessa tider. Jag tänker också med covid, så att utnyttja det, de ni har nära er, att kunna umgås och göra roliga saker tillsammans när vi är lite begränsade. Ta tillfället i akt. Ja, man kanske kan köra via, jag vet inte om det funkar med mekanismen i kroppen, men om man är på Zoom eller liknande, bara så att du känner att du pratar med folk, det borde väl bli en liknande effekt. Det gör det, det gör det. Alltså bara att kunna se och höra en annan människa, även om man sitter isolerad, är jätteviktigt och ännu mer viktigt nu när vi är begränsade i vårt umgänge. Ja, och det kanske... Men sen kan man kan också tänka på faktiskt att samhörighet med naturen, att vi går ut och tittar på djur, fåglar, känna vinden, doften av havet, det är också otroligt rogivande och hjälper oss att få tillbaka meningen. Ja. Ja, det. Väldigt, väldigt bra tips. Och som sagt, i Norge är väl kanske extra aktuellt nu när vi går in i en ny lockdown och man inte ska träffa så många. Så då är det bara in på Zoom och chatta loss där då. All right. Men ja, då tycker jag att, är det något vi vill avsluta med eller börjar vi bli nöjda? Har vi sammanfattat det mesta? Jag tror vi har fått med det viktigaste när det gäller detta. Ja, jag har i alla fall checkat av alla mina saker här. Så att... eller det som jag eventuellt kan prata om är ju det, avslutningsvis, om man nu har, mycket av det vi pratar om nu hjälper kanske så att du ska undvika att bli sjuk, för att om du har livsstilssjukdomar, om du har någon anlag i genetik, så kan det, bli ganska stora effekter om du har cancer i familjen eller diabetes och sånt. Men då, hur ska man, om man redan är sjuk då, hur ska man tänka då? Då blir det ännu viktigare hur du styr dig själv. Och då kommer vi återigen tillbaka till det. För de personerna är det ännu viktigare att se till att skydda sig mot saker som inte är bra för oss eller som kroppen behöver extra resurser för att ta hand om. Och då kommer vi in på sådana här saker som inte ren luft, inte rent vatten, kemikalier i luften, i vattnet, i maten. Alla de sakerna är extremt mycket viktigare när du har någon form av belastning redan i form av sjukdom. Ja. Och har du till exempel en diabetes, försök då se till att försöka få den så kontrollerad som möjligt och att där faktiskt utnyttja effekten av till exempel vissa typer av tillskott för att balansera just den här insulinkänsligheten. Så att man hjälper kroppen i de processerna och kanske också lägger på lite extra näringsämnen som behövs
för att tillgodose att de här ämnena verkligen finns där hela tiden. Så man behöver kanske ligga lite högre i näringsupptaget. Och då är det kanske inte helt lätt att få i sig alla de näringsämnena bara genom maten, utan man där kanske mäter och backar upp systemen och ser att nej, men jag ligger lite för lågt i B-vitaminerna. Ja, men då trycker jag på lite grann med B-vitaminer och kanske lite D-vitamin. Och så lägger jag lite mineraler ovanpå det, så kommer jag upp i ett bättre näringsläge. Ja. Så att de har ofta ett större behov av näringsämne. Och att hjälpa kroppen och då faktiskt ta hjälp av vissa typer av näringstillskott är inte dumt alls. Men styra kosten viktigt, jätteviktigt. Ja, men det tycker jag är bra. Ja, men då tänker jag att vi har fått med oss det mesta här, alltså. Och så får vi eventuellt, Nils har, vet jag också, har några tankar om det här området, så vi kanske får köra en del två också, så han får presentera sina idéer och tankar och det han har testat då. Men det låter bra. Ja, jag tycker vi är nöjda för idag, så tack för idag, Cecilia. Tack Johan. Tack. Nästa vecka så ska vi faktiskt prata om någonting som också är ganska spännande, som är detox. Så då är en gäst som har väldigt mycket erfarenhet av detta. Du har också ganska mycket erfarenhet av det, Cecilia. Så, men det får ni höra mer om nästa vecka. Så tack för idag. Tack för idag. Hej då. Tack för att du satte dig tid till att lyssna på vad vi hade att säga. Om du har några frågor till kommande avsnitt så hittar du in från dessa avsnitt på vår Instagram-konto Fantastisk Hälsa i ett ord. Du hittar också samlad information på vår hemsida fantastiskhalsa.com. Vi tackar för oss från vår studio i Vollebäckfabriken i Oslo. Ha en fantastisk dag!